Det här är den bästa FC25-packöppningen ni kommer se. I dagens packöppning kommer vi öppna 300 packs back to back. Vi kommer packa ikoner, heroes och goats. Vi kommer ha för champions rewards. Dessutom kommer vi öppna en massa andra paket som jag bara fått för att spela FC25. Och vi får inte sluta öppna paket i dagens video förrän vi har packat antingen en spelare som är värd 1 miljon coins eller mer, en ikon eller en Heung-min Son. Jag brukar inte fråga efter detta, men det här är en så stor video, så glöm inte att prenumerera och gilla denna videon. Kan vi försöka få 1500 likes på denna sjuka packöppningen? Nu sätter vi igång. Kom igen Per-Olof. Men om ditt FC25-lag suger och du vill ha bättre, gå in på fifacoin.com. Min nya coinsponsor, de är supersnabba och superbilliga med en massa bra reviews. Så om ni vill ha någonting, använd rabattkoden SQUAR för 7% rabatt. Och det gör att nu i butiken 1, 2, 300 gånger pack. Vi har 2x84 sällsynta spel 75+. De här basic, de här, ingen gillar dessa. Inte ens mammorna älskar dem. 1x87+, 10x82 bytbart. Hero max 87. Jag menar, det kan inte innehålla Hassan. Vet du vad vi öppnar bara? Det är det första paketet vi öppnar. Det här kommer vara det sämsta. Kolla, okej, det är faktiskt en walkout. Centimit. Vi fick Marquisio. Vi fick Marquisio för att spela alla matcher på fritt. Mannen, gör det EA. Tack så mycket. Åh, det där är bra. Kolla, hyllet gang. Nej, det är Marquisio gang. Oj. Pasta italiente. Wow, nu skippar jag för tidigt tror jag. Jag trodde inte han skulle pulla av de skillmovesen. Det här är faktiskt det bästa pack. Det här är 1 miljon coins. Det här är det första spel jag packat som är 1 miljon. Kan han spela CDM? Åh, du vinner mig. Spelstilar, han har ingen spelstil plus. Det paketet var såklart från Foot Champions Rewardsen. Och om ni undrar varför jag spelade alla matcher på fredagen, så är det för att detta spelet är så himla bra att jag bara ville spela allting på samma gång. Kolla bara på denna matchen, när min motståndare lyckas få 2 stycken väldigt vardagliga och normala mål. Men sen när min Heung-min Son med finesse shot plus snor bollen från målvakten och siktar den på krysset, så blir jag såklart räddad. Men inte bara det, för om jag inte hade fått den sista vinsten, så hade jag inte heller fått dessa 50 Foot Champions-vinsterna, vilket gav oss ett gratis 100k-pack. De andra 200k-packsen vi kommer öppna i denna videon kom från Rivals 50 vinster och att spela 50 matcher med först ägda spelare. Men med det sagt, vi har såklart lyckats bocka av 1 miljon coinspelaren. Dock är packöppningen inte över, för i slutet av videon ska vi såklart öppna ett ikonpaket. Jag är lite nervös. Tänk om ingen av dessa payout. Tänk, imagine vilka lawsuits EA kommer få då av mig. Team of the Week spel. Det finns ingen bra Team of the Week spelare. Inte en enda. Se. Tack för ingen walkout. Madison, det är tidsfråga innan vi får Heung-min Son. 10x82 bytbart. Släng in det i mixen. Kasta in det bland russinen. Ja, där har vi det där hullet. Basically. Jag väntar på double walkout. En bop. Du kan komma in ändå. Oh, wow! Han kan inte göra det där. Han är 40 år gammal. Han kan inte... Okej. Wow, det där var walkout. Sorry. Mittfältare Spanien. Poppy doppy. Knoppy. No look paket. 50 go pack. Per-Olof kommer öppna detta. Jag kommer inte... Han kommer skicka in det i klubben bara. Jag får inte ens kolla. Åh, sluta nu. Det kommer bara vara en Mbappe, eller hur? Wey, det var han vi fick, eller hur? Det där var ett suveränt 50-go-pack. Målvakt. När det lyser upp där, det är Oblak igen, eller hur? Är det bara han som har när det lyser upp på trapsen? Jag har sett hans walkout-animation jättemycket de senaste dagarna. Och det är typ bara han som har det. Om ni ser en storvuxen mörk siluett i slutet av tunneln och det lyser upp guld på trapsen, det är Oblak. Grattis, du har vunnit en Oblak. Tack så mycket. Det är likt igen, eller hur? Det är andra gången vi får... Lägg av, mannen! It's time to play the game! 2x84. Det är typ det man är garanterad för att 100k-packen kommer att vara dåliga. Jag ser inte fram emot det. Jag tror nästan vi sparar 100k-packen till sist. Ett 300k-pack! Det är vad det är! Tills dess så kör vi en sällsynt 87+. Ge mig en barnbrytare. Jag får aldrig se den walkout-animationen, eller hur? Anfallare Osimhen.
Inte en enda sekund av lite tron att det kan vara en Mbappé. Vi tar bort de här dåliga paketkonsan. De här dåliga, sällsynt spelar 75+. Vem vill ha dig? Inte jag. Zubelina. Nu är vi framme vid de sista bra paketen. 15 gånger 81 paket. Au revoir. Okej, det kan vara en double. Det är han. Hansen, jag tror att Hansen, Graham Hansen kostar 500 000. Hade vi fått henne, hade vi varit hemma. Det är en double, det är Bruno Fernandes. Och ingen är lycklig över det där. Det är Annie, välkommen in. Kelly, jajajajajaj. Oh, triple walkout. Nej, quadra. Med Kelly också. Oh, pentakill. Och I'm blinded by the lights. Det här var ett bra paket. Det där, 15x81 paket. Det kommer vara det bästa av dessa 100 kopäken. 300 kopäk. En apa, en man. Vi kör första 100 kopäket. Är det barnbrytare? Ingen walkout. Yes. Bra start. Chelsea! No way. Var det någon som sa double Chelsea? 100 kopäk. Nummer 2. Öppna denna. Ge mig en barnbrytare. Kan jag få en animation? Kan jag få en walkout? Nej, vet du vad? Det är för mycket att fråga efter. Bright, tack. Ja, det var Williamson. För det är för att denna packöppningen inte ser bright ut. Last pack. Per-Olof, du har svikit mig gång på gång på gång. Så denna kommer du få öppna helt själv. För det är kanske jag som är problemet. Jag kommer kolla bort och jag kommer inte kolla tillbaka. Okej, nu. Yay, Bruno Fernandes. Yay. Herregud, Anthony. Inlåst, catching. Jesus, vilket 300 kopäck. What? Men nu med Marquisio i laget. Jag menar, direkt måste Tchouameni ut. Marquisio och Chavelos, varför är de väldigt lika? Och som ni vet så är jag lite av en nostalgia merchant. Och jag kommer ihåg FIFA 17, FIFA 16 när Marquisio var så. Han var typ 85, 87, någonting sånt. Så det ska bli så kul att spela med honom. Han hade så välrunat kort, ännu 80 och allting. Det är till och med en nolla på slutet, allting bara passar. Det här är ett kort för OCD-spelare. Och när Zico försvinner, jag menar detta laget, kostar inte detta laget typ 3 miljoner bara. Med tanke på Terracianos kort också. Alltså att vi fick detta, att jag lyckas snipa honom, det är... Pieface meme. Och just det, jag gjorde ju såklart Joel Linton och Terracciano live på min Twitch. Gå in och följ mig där, kolla vad ni missar om ni inte följer mig. Passa mig här! Men nu är det dags att gå in i tortyrkammaren. Squad battles. Vi får rewards om 12 timmar. Samtidigt, är det här verkligen rewardsen? De här paketen är inte alls bra. Om jag ska spela squad battles och tortera mig med det, så måste jag ha någonting att spela mot. Och jag vet att vi kan få denna Job Bellingham, lägga in honom i en evolution, och sen så blir han fortfarande sämre än sin brorsa. Men han är gratis, och vi måste spela 10 matcher med EFL-spel. Det där matchar typ perfekt. För vi har 10 matcher, det där matchar perfekt i squad battles. Men sist, innan vi bara rushar in i squad battles, finns det några nya evolutions? Jag håller på med denna Quaresma. Jag gjorde klart första fundament evolution och har lämnat in honom i andra. Han kommer få ett sensation. Det här är kortet han kommer få. Jämför hans stats med Van de Ven. Det här är kloner, det här är tvillingar, enäggstvillingar. Och detta kortet är gratis. Jag bara säger. Men finns det nya evolution? Det här var den jag pratade om att lämna in Joe Bellingham i. Många Porto. Får bra stats. Har vi någon vi kan lämna in? Jebby packade honom tidigare. Det är bra stats, men det är faktiskt inte jättebra. Jag kan tänka mig att det finns så många bättre. Som The Weeknd. Blinding, but han har bra stats. Och Lamine Yamal också. För 900 FIFA-poäng. Ni vet redan att vi kommer lämna in FIFA-poäng för detta. Jag får göra det på denna Road to Glory. Jag får göra Evolutions för FIFA-poäng. Zajac också. 89. Alltså, jag saknar honom. Faktiskt, jag saknar honom så mycket. Han har bra stats ju. What? Lurifax. Han är min lilla Lurifax. Alltså, ta bort Mason Greenwood från detta spelet i. Helt ärligt. Det går ju att lämna in Anthony också. Okej, denna är vi nästan tvungna att göra. Jag får kolla på Footbin. De brukar veta vilken evolution som är bäst att göra. Denna är gammal. Den har funnits länge. Målfrossa. Wow, varför kan jag... Varför är exempelspelaren silver? Det här är missvisande. Vad händer om vi lämnar in Gori?
mid-kort. En gratis, alltså Mason Mount till en Chelsea Pass and Present. Ja, det här, här har vi någonting. Här har vi någonting. Kraftskott, ja, där har vi någonting. Absolut. Eller Oscar, oh! Okej, okay, jag är nästan tvungen att göra detta. Han har en fantastisk kort. 98 rörlighet på Oscar. Ja, det är de tvingar mig. Igen dock, jag kommer att lyssna på Footbin. Här kan man också göra silver mittfält. Sa någon silver mittfält? Vänta, låt mig gå och köpa Lukas Bergvall lite snabbt. Vänta. Om vi kan lämna in Lukas Bergvall och få honom evolutionera till 85-rated och sen lägga in honom i Sverige past and present-laget. Ja, oh, han är dyr. Jag vet inte ens om det går att lämna in honom. Men vi riskerade. Vi riskerade. In med det, min pojke. Nej, det gick inte. Jo! Oh. Okej. Okay. Det är ett dåligt kort. Okej, det är ett dåligt kort. Men typ att jag är för Chelsea... För Sverige pass and present. Vi har två pass and present. Det är svårt att hålla koll på. Men det är två lag vi jobbar mot. Jag ska se vad Footbin tycker på Bega. For, det där exempelkortet. Det där är bättre än Marquisius stats. Herregud, Evolutions. Och den sista som har kommit är snabbt på kanten. Här kan väl... Ja! Det här var varför jag gjorde Joao Felix Evolution från början. Oh... Wow, så han går från 85 pace, 85 skott, 80 passning, 86 dribblingar, 70 fysik till 73 fysik, en extra dribblingar och 4 extra snabbhet. Eller done. Oh la la. Nej, hon får inte 80 plus i alla stats. Inte värt det. Inte värt det. Hon har en SPC också som är för dyr by the way, men inte värt det. Det finns så många evolution. Jag måste gå och kolla på Footbin vad de säger. Men hörni, just nu på YouTube-kanalen är vi på 74 000 prenumeranter. Om vi lyckas få 80 000 prenumeranter innan nyår så kommer jag låta ut detta PS5 till en av mina prenumeranter. Om vi lyckas få det innan 31 december, det är så värt det, så prenumerera. Det är dagen efter, jag har spelat mina squadmatcher och jag spelade alla 12. Så vi kom guld 1. Jag hade Elite 3, men jag kommer inte säga någonting annat än att möt inte det svåraste laget på legendarisk svårighetsgrad. Det slutar inte bra. Paket nummer 1, ingenting. Men jägare, det är 5000 coins. Oh, Walker, actually. Sent mitt. Det är Jong! Det är De Jong! Wow, hur mycket kostar han? Det är Jong, jag var inte beredd på att få det där. Är den här killen ens bra? Eller varför är han 87 varenda år? Och sista paketet för Squabbers Rewardsen. 2 stycken, 83 plus. Det är ingen walkout. Visst är det inte det, högrytter. Det är inte Kesa. Men när jag spelar dessa matcherna har vi såklart fått en massa andra paket. Som Joe Bellingham. Jag är 2 matcher ifrån att avsluta honom. Men vi har 3 stycken gratispaket. Alla är 75 plus. Bruh, 75 plus är det mest scampaketet som någonsin har existerat. Vi får fundament virts. EFL Championship, jag är 2 matcher ifrån att klara denna också. Och jag såg det sen i SPCS. Jag är nästan klar med Sissoko. Och jag ser nu på Footbin att det går att lämna in honom i sån fundament evolution. Men som jag sa tidigare i videon så la jag alla de evolutions på min Quaresma mittback. Jag visste inte att Sissoko skulle komma så jag... Nu går det inte att uppgradera honom längre. Åh, varför släppte de honom efter jag hade gjort Evolutions? Det är alltid så, de släpper alltid de korten efter jag gjort Evolution. Men det sista jag gjorde var denna premium-uppgraderingar. Det har kommit tillbaka dessa Sudamericano Grind SPC-paketen. Det finns denna premium-uppgradering blandade ligor. Och sen så finns det en sån vanlig undersåt, vanlig uppgraderingsligor som ingen tycker om. Denna uppgradering blandade ligor. Så fattigt, så äckligt. Det luktar härifrån. Silverpaket. Jag är värd mer än sådär. Bort från mig. Men så jag gjorde den och vi ska prata mer om det sen. Men jag fick ett 45k-pack för det. Jag fick detta minst 80 garanterat. Minst 82 garanterat. Minst 82 garanterat. Det är de jag fick från det paketet. Och sen resten är bara för att ha spelat Squad Battles. Så vi har några paket till efter Squad Battles Rewards. Vi kan få någonting mer. Snälla, Bisek. Vi kan få någonting mer. Jag vill bara se barnbrytare, ärligt talat. Jag har inte sett en animation. Jag har inte sett någon på YouTube. Du packar en barnbrytare än. Jag vet inte ens vilka man kan få. Erling Haaland, Bonmati, Kvaradona, Palmer finns i paket. Och Pulisic till Chelsea Pass and Present. På tal om det, jag måste såklart prata om Evolutions senare. Som Oscar Evolution. Jag måste prata om det senare. Men det här är Chelsea Pass and Present-laget. Och vi behöver
Vi behöver få en Pulisic här till. Det hade inte varit dåligt. Faktum är, jag har ju fått en Cole Palmer Play of the Month. Jag gjorde ju den, vad är problemet? Boom, in med dig. Och dessutom jag packade såklart Kevin De Bruyne. Det här är Chelsea Pass and Present när vi snackar. Det här är som bäst. Och dessutom, vi har över 600 000 coins. Jag har inte köpt några spel, jag har inte investerat någonting. Vi bara spelar så mycket FIFA att vi får coins gratis. Det är fantastiskt. Men jag kan inte vänta med att prata om Evolutions med er alldeles strax. Vi måste bara öppna dessa paketen först. Kom igen, kan vi få någonting? Lemar. Ben White Immobile. Jimenez, vi diskardar bara. Brother, hold on. Det där var kvinnlig målvakt. Walkout time! Wow! Är det ingen walkout? Det skojar! Ah, det är typ det sämsta! Vi har sett barnbrytar! Är det walkout? Jag ser det, talar inte om det är det. Vi har fått den sämsta i hela barnbrytar. Men åtminstone har vi fått den! Alex Baena. Han kostar inte jättemycket. Jag vet att det går att lämna in honom i den evolution. Alla är dubbletter. Oj, det var inte... Vi kan göra fler sådana uppgraderings-SPCs. Men det går att lämna in honom i evolution så här. Borde jag prata om evolutions nu? Jag kanske borde göra det. Okej, vi kom fram till att Joao Felix, vi hade rätt från början. Man ska bara lämna in honom i den pace evolution. Och sen har vi sjuka nyheter här under evolution. Men först, denna, om vi lämnar in Alex här. Wow. Det här kortet är inte värt det. Det här kortet är bra, men det... Nu för tiden, det är så långt bakom power-curven. Det är ett begrepp jag kan. Sen finns det många trick evolution. Det finns målfrossa och spelfördelare. Så! Det vi har kommit fram till är att till Chelsea Pass and Present-laget, om vi lämnar in vår Oscar Mbolalala, så blir han 85-ratad och ett magiskt kort. Det alternativet är att lämna in Lamine Yamal. Men det jag vet är att Lamine Yamal kommer såklart få Team of Season. Han kommer få Team of the Year förmodligen också, ärligt talat, vid det här laget. Han kommer få så många specialkort. Oscar kommer inte få så många, så jag vill nästan göra det. Och sen finns det någon av, jag tror att det är denna, Centimeters Evolution. Jag funderar först på att lämna in Bergvall i denna. Men jag såg senare att Claesson till Sverige Pass and Present fått 85-ratat kort som är helt massivt. Och jag gick igenom det, jag såg ingen som skulle... Nej. Okej, vet du vad? Ja, vi tar honom. 2500, vi tar honom. Med silverkort i Evolution så är det ganska svårt. För det finns en del silverspelare som man inte vet finns kvar i detta FIFA. Som har spelat i Chelsea eller liksom i Sverige förut liksom. Som man måste hålla koll på. Men Claesson ser ut som det bästa alternativet. Japp. Till Sverige Pass and Present-lag. Ser jättebra ut, ärligt talat. Och han har klinisk... God damn, vilket kort han har. Men det här är de jag har bestämt mig för. Claesson, Oscar och Joao Felix såklart. Så jag tror jag kommer göra det. Men alltså, Evolutions är så nice just nu. EA gör det verkligen bra. De gör det bara bra. Så nu har vi lite dubbletter vi måste lämna in någonstans. Vi kör premium-uppgradering blandade ligor. Hela. Alla dessa lagen, förutom den här Libertadores-laget, är väldigt svårt att göra. För jag lovar att ni har inte så många Libertadores-spelare i klubben som ni tror att ni har. Men Premier League, La Liga, Bundesliga och Ligue 1 är ganska enkla. För dessa två så måste det vara... alla måste vara från olika klubbar. Ingen får vara från samma klubb. Och liksom i La Liga och Premier League, man har så många. Till och med från dubblettlagringen. Vi skickar bara in alla som är från olika klubbar. Det är så enkelt. Så alla dessa är från olika klubbar. Och sen resten kör vi med Premier League. För man kan göra alla dessa. I alla fall jag kan göra alla dessa från dubblettlagringen. Vilket är skönt. Och här finns det så många. Det enda svåra med denna är såklart att det är typ 79 totalbetyg. Så man måste ändå lämna in lite högt ratade spelare. Och sen fixa ihop kemin bara. Det är så skönt att detta året har EA inte gjort det liksom slaviskt med kemin. Det är bara 10 kemipoäng. Så man klarar det ganska enkelt. Nu när vi lämnar in de spelarna. De flesta kom från lagringen. Så det betyder att vi bara kan skicka in de andra i lagringen. Nice. Det är så skönt att det finns någon sån repeatable grind SPC i paket nu. Då kan jag också stacka sån här litet guldspelarpaket sällsynt. Och jag tror att det är 45k-pack. Jag hade kunnat stacka dem till andra videos. Walkout, Højbjerg, Carvajal. Hej, jag har inte sett honom walka ut än. Kanske walka ut med mig.
Det är så skönt att se Carvajal som walkout igen. Han är så underrated. Han är svinbra. Jag gillar Carvajal. Osimhen. Ja, men det är inget dåligt paket. Double? Nine. Lunin, De Ligt, Christensen. Dubblettlagringen, den är full väldigt mycket. Man borde kunna köpa liksom typ 100 platser till i dubblettlagring för 1000 FIFA-pengar eller någonting. Ni vill ha pengar. Jag kommer med förslag. Det där är Cristiano Ronaldo. Det, alltså, när det är striker, det finns så många det kan vara. Men vi har fått Ronaldo igen! Har han en ny profil? Nej. De måste uppdatera den dynamiska bilden. Det är en jättedålig bild på honom. Läpparna ser ut som att han har haft någon Kim Kardashian-operation. Okej, Alejandro Garnacho, Döner Kebab Garnacho. Jag kommer inte ihåg hur den gick. Men de är samma paket i alla fall. Vi lämnar in dem i premium-uppgraderingen. Jag gillar detta paketet. Faktum är, när jag släppte den här videon kommer jag bara sitta och göra såna här hela dagen. För det är så nice. Det svåraste igen är Libertadores SPC:n. Det laget. Det är väldigt svårt. Jag kommer till det sen. Ey, kolla här bara. Jag bara lämnar in dem och spelar. Kan det här vara? Så jag skickar in platserna i... Ah. Wow, vad jag gillar detta. Det här är det, varje gång EA släpper såna här grind SPCs. Det är så bra gjort. Okej, vi kommer nog inte få många walkouts, men det är skönt att inte behöva liksom discarda allting bara. Men det är sagt, så discardar vi bara detta. Men det sista jag kommer visa i den här videon är Libertadores laget. Det här är jobbigt. Det här är speciellt på den mindre SPCn också, den vanliga som inte är premium. Det här är det ännu jobbigare. Men vi behöver Libertadores plus Sudamericano spelare, exakt 11 stycken i startelvan. Spelare från samma klubb, max en. Det jobbiga här är totalbetyget som måste vara 74. Så det betyder att du måste ha några guldspelare. Och du kommer mest definitivt, första laget kanske du klarar med spelare bara från klubben. Men andra gången du försöker detta kommer du definitivt behöva köpa spelare på marknaden. För ingen av dem, i denna Libertadores-ligan, så alla spelar i detta laget River Plate. Vilket gör att kemin blir jättesvår. Sudamericano-ligan däremot... Så spelar alla i detta Boca Juniors. Skicka in allting vi har. Och nu resten av spelarna måste vi köpa på marknaden. Och om vi råkar köpa någon som är i någon av dessa klubbarna framför oss, då måste vi bara lägga upp den på transferlistan. Och alla som är på marknaden, de kostar typ 3000 coins. Bara för att det är så himla sällsynt att få någon bra spelare härifrån. Så man måste gå in på Silver Libertadores och typ 70 ratade. Men hur mycket kostar det här är Barcelona B-laget. Här, hur mycket kan spelare härifrån kosta? 700 coins? Nej. Och det är silverspelare. Vi kan inte ha bronsspelare. 68 ratad i så fall. Vi måste ha så högt ratade spelare. Det här laget, det här är vad som kommer kosta hela denna SPC. Det här är vad som trycker upp priset. Inte nice. Me no likey. No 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 no. Och vi ska se nu när vi lägger in ett River Plate-lag. Wow, vad var det där? Finns det Red Bull i Sudamerikan också? Red Bull tar över. De kommer ha monopol om några år. River Plate är er enda chans att få det här 74-ratade kravet. För de har en väldigt bra målvakt. Som inte finns på marknaden. Det är han argentinska Ledesma. Om ni har denna i klubben, han säljer honom. För han kommer bara gå upp i pris. Jag menar, EA kommer ju inte göra det lättare. Och man måste lämna in honom i SPC:n. För annars kommer det 74-ratade totalbetyget inte uppnås. Vad dyrt det är! Bara detta lag kostar typ 10 000. Och om några veckor kan jag tänka mig att det är extinkt detta lag. Det kommer inte ens gå att hitta spelare som uppfyller kravet. Troligtvis. Där har vi det. Det där är svårt. Det där är ett jobbigt lag. Om vi inte får en walkout-ikon nu från EA, så är det ovärt det. Det här är inte en ikon. Jag vill inte ha pop! Sluta ge mig pop! Jag vill inte ha pop i laget! Osman. Och sen det sista laget här, Ligue 1. Spelare från samma klubb, minst 6 stycken. De sämsta lagen är de svåraste i denna SPC. Det är jättemärkligt. Men det ni gör är att ni går in antingen i Ligue 1 eller Eredivisie. Jag tror att Ligue 1 är enklare. Eredivisie så har de ju Ajax. Vi måste ha massa från PSV. Ser ut som... Det blir offret i detta laget. Och sista spel, vi kan lägga in vilken vi vill från ligan. Sako, Imedei, boom. Vi behöver bara 10 kemi också. Där får vi den enkelt.
Och nu har vi ett 45k-pack gratis. Så där har ni det i ett nötskal. De dyraste lagen som kommer ni behöva en massa spel från Premier League och Serie A. De billigaste behöver ni massa Libertadores-spelare. Ha coins i reserv, för det kommer vara... Om ni packar Libertadores-spelare i vanliga paket, se till att inte kvicksälja dem. För det har jag säkert råkat göra, som denna. Han, hur mycket kan inte han... Ja, extinkt på marknaden. Jag tror att de har förstört lite spelet efter detta. Det här kan vara dåligt. Det här kan vara väldigt, väldigt dåligt. Men jag kommer sitta och göra de SPC:erna så mycket som möjligt. Jag kommer försöka hitta... Wow, vi får ingen walkout ur allt det där. Allt det där eländet. Jag kommer försöka hitta enkla sätt liksom att få klara de SPC:erna ganska billigt i alla fall. Och kommentera om ni skulle vilja se mig bara visa en tutorial på hur man gör typ en bathtub stream eller någonting. Minus 100 000 coins! För jag har suttit och grindat dessa SPC:erna. Det här är den största packöppningen på FC25. Och innan jag visar hur många paket vi har, kolla på detta här. Det här paketet fick jag igår. Boom! Joan Garcia. Men inte bara det, inte bara det. För vi har Pop igen. Hon måste sluta vara i dessa paketen, ärligt talat. Men så dessa paketen har i butiken nu. Det här har jag suttit och grindat och fått. Det är inte jättemånga paket för 100 000. Jag vet inte hur många gånger jag har gjort den här premium uppgraderings SPC:n, men det är minst 7 gånger. Så vi borde få någonting ur alla dessa paketer. Det är omöjligt att inte få någonting ur dem. Omöjligt. Vi sätter direkt igång. 82 minst total. Det här, alltså, vi måste väl än få en walkout idag. Aj. Svanberg, nyrakad och allting, det ser bra ut. Och Nevs White, ja, in i dubblett. What? Hur kan, vänta, vi har inte fått en walkout än. Nej, nu måste det ändras, ärligt talat. CDM, Kåke, Per-Olof, ge oss någonting bra nu. Kom igen nu, minst 82 garanterad. Jag har kastat bort 100 000 i onödan. Kan vi åtminstone få lite fodder ur någon av dessa? Om det inte är walkout, ge mig 85 ratare, snälla. Måste, där har vi målvakt och Black. Oh my nan denna gången. Okej, vi har vår första walkout. Tack och lov för det. Ej, double walkout, bra. Literally, vi har 4 paket kvar och vi fick vår första walkout i senaste paketet. Det här har inte varit, jag borde egentligen inte spara sån här paket och öppna alla i en packöppning nu. Jag borde öppna dem eftersom när jag gör dem. För jag tror att då får man bäst packluck. Ingenting här heller. Oj. Vet du vad? Vi behöver inte diskarda dem än. För i SPCs har det såklart kommit en standardikonuppgradering som många av er har sett nu. Max 88 dock. Det här laget ska kosta 300 000 coins att avsluta. Vilket jag tror, jag vet inte om vi har så mycket fodder kvar. Vi har gjort en del Icon SPCs, Hero Packs på senaste tiden. Jag vet inte om vi har råd med detta. Men för content och för att detta ska bli den bästa packöppningen på FC25 redan, så tror jag att jag måste göra det. Men jag hoppas att jag inte behöver spendera coins i alla fall. För det är det värsta när man behöver göra det. Oj, vi har en del walkouts i dubblettlag. 3 stycken pop. 2 Bruno Fernandes. Och en Oblak in. Boom! Det här är bara från dubbletthanteringen. Eller lagringen. Okej, vi är tvungna nu. Grejen med detta ikonpaketet är att jag tror inte vi kommer få någonting bra. För att redan i denna videon har vi fått Marquisio. Ur andra ikonpacket så fick vi Xabi Alonso. Vi har lyckats få Nakata. Allting har vi fått ganska bra. Så jag tror att nu kommer turen ta slut. Jag tror inte vi kommer få någonting ur detta sista. Det känns inte bra i alla fall. Så det känns lite som att turen kommer rinna ut nu. Men vi kör vårt sista lite gul. De här suger. Varför gjorde jag ens detta? Kolla, vi fick ett walkout-paket och det var allting. Bye. Oh my god. Det här satt jag och jag lämnade in för mycket. Jag köpte för många Libertadores-spelare. Det är inte värt det längre. Strunta i allting jag sagt i hela denna videon. Det är inte värt det längre. Så nu måste vi bara avsluta detta laget. Åh, det är så dyrt. Det är så dyrt. Och det finns inte så många det kan vara, ärligt talat. Det finns väldigt många bra man kan få. Och detta året nu när det bara finns base icons. Det finns inte prime, medel eller baby icons. Det är så mycket bättre. Men ni vet att jag är en nostalgia merchant. Jag hade inte varit jättemycket emot att få en Van Persie. Ja, men
menar, han suger säkert in-game och han kommer säkert inte starta. Men jag gillar såklart Bale. Bale hade varit den allra bästa. Men jag kommer obviously inte få honom. Turam! Där, om någon hade sagt att denna killen heter Kanté och bytt ut namnet, jag hade trott dem. För det här ser ut som, Turam är så lik Kanté. Om jag ska få en dålig ikon, ge mig minst någonting Chelsea Pass and Present. Det är allting jag frågar efter. Men så, jag har failat IQ-testet igen. EA, kommer ni straffa mig? Don't punish me, don't punish me. Jag är inne på FC 25 varenda dag. Jag spelar detta spelet mer än vad jag träffar min flickvän. Om EA tycker att jag gör dessa videosna för ofta och de tycker att jag borde gå ut och röra gräs istället, då ger de mig en dålig ikon nu. Om de tycker att det jag gör just nu är bra och att jag borde fortsätta göra sådana här videos, så kommer jag få en decent ikon. Jag kommer inte få en bra ikon. Jag kommer inte få Bale, Vieira eller någon sån fin ikon. Men någon jag kan använda. Vi gör det. Det är en man i alla fall. Jag tror att det var en man. Det där var inte Vieira. Det där var ingen bra alls. Men det var en man. Vi skickar in i klubben. Och det är ingen dublett. Eller det kan i och för sig vara dublettlagringen. Nej, det tror jag, det är omöjligt. Imagine får en Xabi Alonso igen. Reveal time, Argentina direkt. Ge mig Erik Helme. Tack. Såklart han spelar Boca Juniors. För det är vad denna videon har handlat om. Boca, såklart du spelar till... Jag fick underkänt på IQ-testet, eller hur? Japp, det gick väldigt dåligt på IQ-testet. Jag undrar om vi måste testa honom. Jag undrar om vi måste spela med Riquelme för att verkligen veta den sanna potentialen av den mannen. Jag menar, vi har 3 dagar kvar av säsongen och jag har 2 vinster tills vi får division 1. Det vore nice att avsluta med division 1 om vi spelar med honom. Fast han är så dålig, herregud vad dålig. Okej, så jag spelade 2 Rivals-matcher med Riquelme. Första matchen så fick han en assist till Heung-min Son, vilket jag antar att det är ganska bra, men Heung-min Son missar inte så. Andra matchen bytte jag ut honom för att han är en lastbil. Han kan inte springa. Och dessutom spelar vi lika. Så i nästa video kommer vi spela med Division Rivals för att kanske få Division 1 Rewards, vilket är en ganska bra titel och thumbnail. Jag bara säger, kolla nästa video. Men så det konkludar denna pack-öppningen. Har ni tyckt om denna videon får ni jättegärna gilla och prenumerera. Tack så mycket för att ni kollat hela dagens video och tack så mycket till dagens kommentar. Ha det så jättebra nu allihopa och hej då.